till det. Hej och välkomna till Skräckpodden Vargtimmen med mig Thomas och med mig Lars. Idag ska vi prata om paranoia i skräckfiktionen. Vad kommer det bli för berättelser ungefär, Lars? Alltså, vi kommer titta närmare på några filmer och romaner där huvudpersonen då känner sig förföljd, trängd eller utsatt på mer eller mindre rationella grunder. Det här är alltså en typ av skräckfiktion där det kanske inte självklart finns ett manifest hot som är någonting att vara rädd för. Utan man i alla fall kan tolka det som att det i första hand pågår inne i protagonistens eget huvud. Precis. Vi har ju nämnt tidigare en gång att John Carpenter har sagt att det finns två olika typer av skräckberättelser. Man måste koka ner det till skräckens mest basala beståndsdelar. Och då att det antingen handlar om ett hot utanför vår lilla gemenskap här runt lägerelden. Alltså typ fredagen den 13:e. Det manifesta hotet då kan man tala om. Ja, precis. Men sen att det också finns den här typen att hotet finns i gruppen eller bland oss människor. Och att man inte riktigt kan lita på vem som är vem eller vad som är vad. Och det är väl sådana berättelser vi kommer snacka om här idag. Mm. Och det är en ganska modern typ av skräck skulle jag vilja hävda. Alltså den här gamla vanliga skräckberättelsen med det externa hotet. Det är någonting som har funnits antagligen lika länge som människor har funnits. Ja, så alltså, man berättar för varandra om olika läskiga saker man bör se upp med när man korsar den skogen. Eller försöker ta sig förbi det vattendraget eller vad det kan vara. Eller grannbyn, de är helt tokiga där borta. De andra. Ja, precis. Men den här mer moderna paranoida skräcken, det bygger väl på att man kan inte riktigt veta vem eller vad som har koll på en i det moderna samhället och i vilka syften. Så på något sätt hänger det ihop med någon sorts modern infrastruktur, någon sorts modern ekonomi, tänker jag. Ja, precis. Jag tänker också att det har att göra med vetskapen om sådana här psykologiska sjukdomar som man faktiskt liksom rent kliniskt vet mer om och därför liksom kan skildra på film och sådär. Att det är modernt i den bemärkelsen också. Inte minst ur det kliniskt sjuka subjektet själv då. Precis. Eventuellt. Och jag skulle också hävda att identifikationen med huvudpersonen, alltså den utsatta huvudpersonen i de här berättelserna, den är lite mer vardaglig än mycket annan skräck. För den är en ganska allmänmänsklig känsla. Alltså alla vet ju hur det känns att få för sig att folk pratar om en, eller att någon är ute efter en, eller att någon inte vill en väl. Alltså på en ganska vardaglig nivå. Så det kan ju vara på arbetsplatsen eller absolut. I släkten eller vad som helst. Och till exempel, bara den som har varit rejält bakis någon gång har ju fått känna på de här känslorna i någon sorts light-utförande. Jag kan känna det när jag sitter inne i en lägenhet själv och liksom inte pratar med folk på ett dygn eller mer. Och det gör ju att när jag hamnar bland folk så kan jag känna mig lite hotad av någon oförklarlig anledning. Just i kontrast till den här ensamheten i lägenheten. Ja, men ja, precis. Det blir någonting med alla dessa människor i rörelse som man kan göra att man känner sig lite iakttagen av och sådär. Alltså vi är ju inte paranoida, vi är inte psykiskt sjuka på något sätt. Nej. Men för att förstärka det du är inne på, att man kan relatera till den här typen av skräck ganska enkelt genom att vara lite bakis till exempel. Mm. Och om man då ska gå in och klabba med det här paranoida begreppet, så kan man konstatera att man kan grovt sett dela in det i två olika typer av berättelser om paranoida föreställningar eller paranoida upplevelser. Och det ena är då att paranoian riktar sig mot någonting externt. Alltså nu går vi från John Carpenters distinktion här och pratar bara om paranoida berättelser. Men alltså att hotet som man upplever sig vara förföljd av är någonting ganska konkret, till exempel en totalitär regering. Eller att paranoian är helt och hållet internaliserad, alltså att det beror på till exempel psykisk sjukdom eller andra typer av vanföreställningar som gör att man inbillar sig att folk är ute efter en.
Men sen är det också så här att just because you're paranoid does not mean they are not out to get you. Så det här behöver inte vara självklart lätt att skilja på. Så man kan ju vara reellt förföljd som protagonist i en berättelse och sen ändå ha förstärkta upplevelser av paranoida föreställningar. Det blir lite nysta i det här som ni hör. Det ligger lite grann i sakens natur, tror jag. Ja. När vi för en tid sedan bytte avsnitt med skräckpodden Vacancy så pratade vi ju om paranoia i lägenheter. Jag tror vi kallade det för nervsammanbrott i lägenheter. Och där pratade vi om Repulsion från 1965 och Upstairs Neighbor från 1994. Så vill ni ha en uttömmande diskussion om dem så får ni söka er till Vacancies avsnitt 142. Men då tänkte jag så här idag att vi fyller ut den här lägenheten lite till med några fler berättelser. Och sen går vi utanför lägenheten och pratar om paranoia i samhället. Och sen så lämnar vi liksom den urbana miljön och ger oss ut i naturen och pratar om paranoia i naturen. Och det gör vi som i vårt avsnitt om bårhus, att vi börjar hos den briljante novellförfattaren Edgar Allan Poe som levde i USA mellan 1809 och 1849 och dog i sviterna av alkoholmissbruk, på tal om sådant. Han har ju ett antal berättelser som skildrar någon sorts mentalt sönderfall och där den här opålitliga berättaren gör det svårt för läsaren att veta vad som egentligen händer och vad som bara händer i protagonistens eget huvud. Ett exempel på en sån text är ju The Telltale Heart från 1843, ofta kallad Det skvallrande hjärtat i svenska översättningar. Och det är en ganska kort novell som handlar om en person som återberättar ett mord den här personen har begått för att bevisa att hen inte är sinnessjuk, kan man väl säga. Du nämnde den här opålitlig berättare, det är väl någon sån här litterär term som man pratar om ibland. Kan du förklara den lite grann bara? Alltså utgångspunkten för all episk litteratur, alltså all berättande litteratur, det vill säga inte poesi, det är ju att det finns en berättare. Finns inte en berättare, finns det ingen text. Och man skiljer då på författaren och på textens berättare. De behöver inte vara samma. Ibland är de det. Hos Poe är de aldrig det. Men i... ja, faktiskt ett exempel här i dagens avsnitt. Så kommer vi se ett fall där berättaren och författaren är samma. Eller i alla fall förväntas uppfattas som samma. Ja, just det. Men här handlar det alltså om en berättare som man som läsare inte kan lita på. Eftersom det kan finnas ett motiv för att undanhålla eller förvränga saker som har hänt. Och det är ju så, i precis i början av den här berättelsen så är den här, alltså jag-formen eller berättaren då, i försvarsställning gentemot någon som inte riktigt vet vem det är. Men jag är inte alls sinnessjuk, jag är tvärtom extra frisk. Och den här personen menar på att den har någon slags liksom förhöjd sinneskänslighet. Och det är då vi som läsare ska förstå att men den här människan kanske visste sinnessjuk då. Det är ju som så många gånger hos Poe, någon sorts programskrift i början. Några synnerligen välformulerade stycken där man kan säga att berättelsens nyckel finns. Om vi ska ta lite vad det handlar om då, så är det den här personen som återberättar ett mord på den gamle mannen. Som kanske är någon hyresvärd. Ja, det har till och med tolkats som att det är en kvinna. Det är därför jag inte har sagt han än. Okej, bra. Men för det, allt sånt där är det väldigt öppet. Väldigt på tal om att blanda ihop författare och berättare. Ja, precis. Men huvudpersonen och återberättaren har inget problem med den gamle mannen, som den säger. Förutom den gamle mannens ena öga, som ett gamöga. Och för att bli av med den här hemska blicken då, så bestämmer sig huvudpersonen för att ha ihjäl mannen. Ett tecken på att den här personen är långt ifrån psykiskt frisk är ju att berättaren gömmer kroppsdelarna under golvplankorna i lägenheten. Och är supernöjd med detta. Ja, det går ju inte att avslöja henne nu. Nej. Snart kommer dock polisen och knackar på.
För att de har hört ett fruktansvärt skrik i natten. Och där någonstans krackelerar väl fasaden. Och de här paranoida känslorna av att vara förföljd eller att någon vet någonting om en gör att hela bygget rasar samman. Mm. Vi kan väl bara jämföra den här The Telltale Heart med Edgar Allan Poes The Black Cat. Där handlar det också om en person som har vanföreställningar om att både djur och människor är ute efter honom eller henne. Mm. Eller vem nu är som berättar. I The Black Cat så är det en man. Och i The Black Cat så är den personen som kanske ligger ännu närmare Edgar Allan Poe själv. Det är helt enkelt någon som har supit för mycket. Mm. Och ja, helt enkelt sabbat hjärnan och börjar inbilla sig att till exempel hans älskade katt vet någonting om honom. Eller liksom försöker irritera honom och få igång honom på något sätt. Och sen när han har gjort sig kvitt den här katten så börjar han störa sig på sin fru att hon är alldeles för mycket att ha att göra med. Mm, så hon måste också bort. Och sen kommer väl katten tillbaka så spökar ändå, va? Ja, de allierar sig där bakom murbruket. Ja. Och ungefär samma upplösning är det ju. Polisen kommer att knacka på. Och under den psykiska press och de paranoida känslor som det väcker hos berättaren så men, faller fasaden samman och kan erkänna allting på stående fot. Ja, klassisk skräck. Klassisk Poe. Klassisk Poe, ja. Vargtimmen. Vi nämnde tidigare att vi har pratat om Repulsion från 1965 i det här Vacancy-avsnittet när vi bytte med dem. Och då är det så att det finns en halvuttalad lägenhetstrilogi som är signerad Roman Polanski. Och det känns ju helt rimligt att vi följer upp den helt enkelt. Och eftersom Repulsion var först och vi har pratat om den så hoppar vi över den och hoppar direkt till Rosemary's Baby från 1968. Denna superklassiker. Och det är också en film som vi har pratat om tidigare. Det vet ni som är trogna varje timme lyssnare. Men till skillnad från Repulsion så har vi aldrig riktigt pratat om den som en film i den här paranoia-genren. Och ja, om man då tittar på den här filmen med paranoida ögon, om man säger, vad får man ut av det hela då, Thomas? Det skulle väl vara man följde det här spåret då som jag tyckte var intressant första gången man såg den, att det här också rör sig om, ja, inte en opålitlig berättare, för det går väl inte riktigt att översätta till film, men att man får se från den här utsatta mammas perspektiv och verkligheten på något sätt. Att alltså den här djävulsgrejen är metafor för liksom det hemska äktenskapet och nojan inför att vara gravid och skaffa barn och sådär. Men det är bara första gången jag sett den här filmen som jag har sett filmen som så öppen. Mm. Efter det så tänker jag att men det handlar ju om djävulsdyrkare som vill föra fram Satans son. Mm. Men det finns väl någon slags öppning ändå i hur filmen är gjord för att tolka den som det här metaforiska, alltså det sinnessjuka på något sätt. Det paranoida helt enkelt. Ja, alltså hon blir ju paranoid. Alltså den här stackars kvinnan som får hela grannskapet och sin egen man emot sig. Just det. Jag vill säga att hon blir paranoid. Eller under en stor del av filmen så kan hon själv inte avgöra om hon har vanföreställningar eller om verkligheten är så här ruskig som hon inbillar sig. Just det, på tal om det citatet du nämnde innan. Mm. Just because you're paranoid does not mean they're not out to get you. Just det, så paranoian finns ju där oavsett såklart, ja. Mm. Och det är ett ganska väl skildrat sönderfall av tillit inom äktenskapet. Mm. Det är väl det som är det absolut största problemet här. Jag tänker att det var kanske det som gjorde den här boken till något av en bästsäljare när den kom, att den sätter luppen på ett ganska reellt problem. Alltså, vem är det egentligen man gifter sig med i en ekonomi som går ut på att gifta sig snabbt, skaffa barn snabbt och sen bli hemma vid spisen medan mannen sköter resten. Och kanske också att romanen, ungefär så som romaner brukar vara i förhållande till filmer, har en större öppenhet för att kunna förstås som just mer subjektiva. Mm. Och att det är paranoian som spelar första fiolen här. Och sen är de där satanisminslagen. Ja, men det blir någon sorts
metaforisk krydda nästan. Mm. Mm. Om man är på humör att läsa det på det sättet. Det är vi idag är. Ja, precis. Vad tycker du är den starkaste scenen i den här filmen om man tänker på det som en skildring av ett paranoidt tillstånd hos en ung kvinna? När de här personerna i hennes direkta närhet en och en liksom faller offer för hennes misstänksamhet och hon slutar lita på de här. Jag tänker på hennes gamla läkare till exempel som vid något tillfälle hon börjar misstänka och sen även då sin man som ska vara hennes bundsförvant i livet på något sätt. När till och med det inte går att lita på, då är man ju väldigt, väldigt utsatt. Och den här nojan som infaller sig då, den är ju väldigt lätt att förstå. Mm. Som du var inne på tidigare, hur man kan relatera till den här typen av skräck. Hon slutar lita på alla då till slut. För det finns ju inte ens de som står henne närmast går att lita på. Så blir det väldigt obehagligt. Jag kommer tänka på den här scenen när hon får tag i en bok som heter All of Them Witches. Som är en bok som handlar om häxeri och svartkonst och sånt. Och så är det någon som säger att namnet är ett anagram. Alltså man kan kasta om bokstäverna för att få ut en annan betydelse. Och då tar hon fram sitt alfabet och börjar flytta runt brickorna i titeln All of Them Witches och försöka få ut någon annan underliggande mening. Och det tycker jag är en ganska effektiv framställning av hur någon som är paranoid eller som befinner sig i den situationen som hon befinner sig i börjar leta efter ledtrådar på de mest befängda ställen. Alltså att man hänger upp sig på små saker och desperat försöker utvinna någon typ av förståelse för hur världen hänger ihop. Mm. På ställen där det liksom rimligen inte finns något att hämta. Men det gör det väl till slut? Ja, fast inte själva titeln, utan det är typ något namn i boken om jag minns rätt. Ja, just det. Som skickar henne vidare då. Men ja, då hade hon ju rätt i alla fall. Mm. Mm. Skulle man kunna tolka den här berättelsen som någon sorts feministisk kritik av äktenskapet och som en belysning av den upplevelse av att inte ha kontroll över sitt eget liv som säkert många kvinnor har känt av genom historien? Ja, alltså den tolkningen finns ju och den känns ganska rätt att relatera till, lite som inne på i det här mammoravsnittet. Sen när man tittar på det förra inlägget i den här lägenhetstrilogin då, Repulsion, så känns det som att han Polanski är inne tidigare i en kvinnas liv, liksom innan äktenskapet och liksom sexualiteten, och det är den som är obehaglig och ger uttryck för någon slags psykisk sjukdom, och här är liksom ett steg fram. Så det känns väl rimligt som att han åtminstone bollar med tanken på något sätt. Mm. Och Rosemary's Baby, det är ju en film som i princip är helt realistisk, fast den då verkar handla om, eller säger sig handla om, en kvinna som nystar in sig i någon sorts djävulskult och sen föder Satans son. Så är det inte självklart att man tolkar som det ändå. Om man tänker 100 år fram i tiden från nu, när mänskligheten eventuellt har frigjort sig från den här religiösa världsbilden som vi fortfarande är fast i. Mm. Då kanske man tittar på den här filmen och tänker att ja, det här är ett synnerligen realistiskt porträtt av en sinnessjuk kvinna som till och med låter sig lura så att hon föder mörkrets prins här i lägenheten. Ja. Det är ju helt otänkbart. De här grannarna som är där och firar nedkomsten i slutet av filmen, de är väl precis lika illa ute dem som kan tro det här. Så alltså, man är lite grann fast i någon sorts perspektiv när man tänker sig att ja, men det här är en film som egentligen handlar om någonting annat än paranoia. Mm. Det handlar ju faktiskt om Rosemary's Baby som är djävulens son. Men ja, men det kanske inte alls gör egentligen om man ser ännu mer nyttigt på det än vi förmår att göra nu. Ja, och sen är vi inne på det ofta, att berättelsen som har den här dualiteten och ambivalensen inför vad som händer och vad som inte händer. Det är därför Rosemary's Baby dyker upp när vi pratar om Satan, när vi pratar om mammor, när vi pratar om paranoia. Det är ju en så pass rik film som innehåller så pass mycket och går att tolka på så många olika sätt. Så, alltså det är ju filmens styrka framförallt, att det här finns att prata om, så att säga. Ja, men du har hoppat till den sista delen i den här
lägenhetstrilogin av Polanski så landar vi in på Hyresgästen eller The Tenant från 1976. Och i denna spelar Polanski själv huvudrollen Trelkovsky. Och denne vill ha tag på en lägenhet i Paris som troligtvis blir ledig snart. För den tidigare hyresgästen har försökt begå självmord och ligger nu på sjukhus och funderar på att dö, kan man väl säga. Så han väntar bara på det. Han får se det mer av den här lägenheten och ganska snart så börjar han noja. Hon har hoppat ut genom fönstret av oklar anledning. Mm. Det är inget superrationellt sätt att ta livet av sig. Det finns ju järnvägar och sömntabletter och gevär och något. Ja, alltså, men så har det i alla fall gått till. Så man har väl lite grann redan från början tittare på känn att det är någonting med den här platsen som inte riktigt är sunt för en människa att bo på. Så är det. Det här är ju inte den starkaste filmen i den här lägenhetstrilogin. Men det känns ändå som att i de tidigare så har det funnits ganska tydliga bevekelsegrunder för paranoian. Han undersöker kvinnans sexualitet och relationer med män. Och i Rosemary's Baby liksom skaffa barn och äktenskap och sådär. Finns det någonting att noja på som är lätt att förstå? I den här The Tenant eller Hyresgästen så är det lite svårare att få förståelse för vad det egentligen är. Du är inne på huset där till exempel. Även det här alltså grannskapet som iakttar honom och misstänkliggör honom och sådär finns ju också. Till exempel så finns det en toalett på gården som han har en sorts insyn i. Och där ser han folk bara stå och stirra rakt ut i tomma luften eller eventuellt på honom. I timtal. Mm. Nojigt. Och sen så vid något tillfälle så hittar han en tand insvept i bomull i ett hål i en vägg. Det är smakfulla små detaljer som gör att man kan förstå att det sår liksom så här noja på frön i huvudet på något sätt. Men det där med tanden som är instoppad i väggen, det är ändå en sån sak som man skulle kunna uppfatta som, ja men det är bara något tidigare barn som har bott där, ja, som ska få en frang av tandfen och har gjort det på ett sätt som man inte gör i Sverige. Mm. Så det är ändå de här skuggzonerna. Vad är rationellt att börja bli skraj för och vad är det inte? Mm. Den här Trelkovsky besöker den tidigare hyresgästen på sin dödsbädd, får man väl kalla det. Mm. Där träffar han även den här tjejens kompis som spelas av Isabel Adjani. Som kanske för oss är mest känd från Possession. Eller Nosferatu. Ja, lika känd från båda kanske. Och de börjar dejta mer eller mindre. Och det hör säkert till den här filmen lite grann också att han super ganska mycket. Mm. Han är ju lite liksom mentalt försvagad. Det kanske blir lite den röda tråden här på något sätt. Mm. Du var inne på Edgar Allan Poes extensiva supan innan också. Att någonstans i bakis kölvatten så finns nojan. Ja, och om man dejtar Isabella Gianni i Paris så borde man vara ganska nöjd med livet. Mm. Men han är inte det. Det är något oharmoniskt med hela den här saken. Ja, jag ska vara lite konkreta på den här nojan. Så har det väl att göra med att grannarna är ute efter honom. Det är det han börjar uppleva. Mm. Kan man väl säga, va? Mm. Minns du scenen när han går fram till ett barn vid fontänen och ger den en lavett? Vagt. Ja, jag tycker det var en mycket, mycket besynnerlig scen bara. Ett symptom för ett mentalt sammanbrott i full fart kanske. Så kan det vara. Kan det vara så att Polanski i den här filmen mer är ute efter att utforska just själva paranoian och att den får stå lite för sig själv? Att den inte har någon speciell riktning på samma sätt som i de tidigare filmerna? Ja, det är faktiskt möjligt. För i Repulsion så är det ganska konkret scenario som den här paranoida upplevelsen bygger på. Alltså den ensamma, sexuellt förvirrade kvinnan i en ny stad. Mm. Rosemary's Baby har vi äktenskapet, tillitsproblem. Här finns inte samma tydlighet. Nej. Vilket kanske gör paranoian ännu lättare att förstå hur konstigt den kan låta. För paranoia är ju egentligen en överdriven känsla av osäkerhet och rädsla för någonting som det inte ens är säkert att man behöver vara rädd för. Just det. Så när anledningen inte riktigt skildras, då blir det på något vis paranoia-skildringen ännu mer övertygande. Mm. Om man ska vara välvillig i sin förståelse av den här filmen. Mm. Mm. Den är lite
sämre än de andra filmerna för att den är lite mindre tydlig. Men det är fortfarande en väldigt, väldigt bra film tycker jag. Mm. Inte minst på grund av Polanskis härliga skådespel. Nu ska vi inte avslöja när filmen slutar. Men det är ju en film som man hade kunnat prata med Mats Strandberg om i vårt HBTQ-avsnitt. Just det. Och där kan vi låta er lyssnare bli hängande lite grann. Det är också en film som man kan jämföra med The Shining. Nu blev ni intresserade på riktigt, tror jag. Mm. Mm. Så man lägger ihop de två avsiktligt vaga påståendena. Då har man upplösningen i The Tenant. Bra. Så vet inte jag, nu är ju Roman Polanski judisk. Och personen i den här filmen är väl också judisk. Kan man dra i det på något sätt? Finns det någon spegling här av den judiska förföljelsen eller liknande? Eller är det att dra allt för höga växlar på den här berättelsen? Det känns, alltså hans föräldrar är från Polen och han är uppväxt i Paris. Och han heter Trzelkowski här och bor i Paris. Hans föräldrar åkte fast under förintelsen, hans mamma dog. Så att han skulle bearbeta det här materialet på något sätt, mer eller mindre medvetet, är inte att dra för stora växlar, tror inte jag. Mm. Om man nu vill se den här Trzelkowski som någon sorts filmens berättare och medvetet vill blanda ihop författare och berättare som vi berörde tidigare att man kan göra. Mm, det är en film som har den öppningen också. Någon form av, alltså nästan opålitlig berättare, fast han inte är riktigt berättaren. Alltså jag vill få in det där lite i filmens värld på något sätt, för det känns relevant på det här temat. Mm. Men det finns väl inget riktigt klart begrepp för det som vi kan använda oss av. Jag vet inte, alltså subjektet här är ju Trzelkowski och han säger väl inte så mycket till tittaren om sitt liv. Utan det vi ser av hans liv, det är någonting som regissören väljer att skildra av hans liv. Och nu råkar det vara så krångligt att regissören är skådespelaren. Mm. Så det där blir helt snurrigt. Vi kanske inte ska trassla oss vidare in i det. Men man kan säga att, filmen skildrar händelseförloppet ifrån Trzelkowskis perspektiv på något sätt ju. Ja, alltså, jo, men det är en subjektiv skildring. Ja. Och ja, vi får väl nöja oss där då. Ska vi lita på det som Trzelkowski tror om sin omgivning? Eller ska vi ta honom för någon sorts otillräknelig idiot? Kan vi säga så här? Är han ett opålitligt subjekt? Kan vi prata om det på det sättet? Det kan vi göra. Mm, trevligt. Mm. Jag väljer inte svara på det utan titta själva och avgör ni. Under vår filmkväll igår så lobbade du för de första 40 sidorna i Bret Easton Ellis Lunar Park från 2005. Det här är en bok som du tycker passar in här på det paranoia-temat. Definitivt. Och nu har vi ju varit inne och klabbat med det här berättare och författare. Var går gränsen? Vad kan man tolka ut av den ena i den andra? Mm. Och så vidare. Och Lunar Park, det är ju Bret Easton Ellis autofiktiva Stephen King-pastisch. Alltså en roman i skräckgenren som har utgångspunkten av biografi. Och de här 40 första sidorna som jag gjorde reklam för igår. Det är helt enkelt hans tillbakablick på sin karriär som författare. Där han går igenom roman för roman och skriver något om sitt liv runt skrivandet av de här böckerna. Och det är liksom helt sant då, så det är bara för att lägga den här auran av verklighet över resten av boken, eller? Ja, men det är nog mer eller mindre sant. Alltså, som alla andra självbiografier så är det ett urval av vad som har hänt och hans syn på saken. Och nu har han levt som ett fullständigt svin i över 30 år. Så det är säkert folk som har en annan bild av det här än vad han har. Ja, ja, men det är en trovärdig biografisk skildring då. Sen switchar det här över till att handla om Bret Easton Ellis i berättelsens nutid, alltså typ 2005. Mm. När han bor i ett hus med sin fru och sina två styvbarn. Eller om de är hans egna barn. Vi vet inte ens han själv, tror jag. Det är på senare år han har kommit ut som homosexuell. Ja, precis. Han har haft fru alltså. Det vet inte jag. Nej, just det. Jag tänker ju att Bret Easton Ellis har varit gift och i alla fall agerat förälder under en tid av sitt liv. Det kan hända att det inte alls har varit så. Utan att det är bara någon sorts dimslöjor här. Men det är i alla fall berättelsen. Och
I första kapitlet efter den här biografiska genomgången så har han en Halloweenfest i sitt hus. Och han bjuder sina studenter och kollegor på det universitet där han undervisar. Bland annat författaren J. McInerney är där, som Bertison Ellis hängde mycket med på 80-talet. Som är en riktig person. Ja, så riktigt det kan bli i en roman. Mm. Och han får någon sorts återfall kan man väl säga. Han har varit ren ett tag, men nu liksom drar han i sig kokain som det inte var någon morgondag. Dricker massa alkohol och så börjar de paranoida känslorna få fäste i honom. Någon kommer till festen utklädd till Patrick Bateman från American Psycho. Mm-hmm. Och Bret Easton Ellis blir väldigt rädd för ett av sina styvbarns leksak. En liten mjukisfågel som han tycker liksom beter sig på något konstigt sätt. Och sen så tuffar det där på liksom, genom hans vardag. Återigen då, någon slags bakis-noja. Ja, alltså, det kan man säga. Kölvatten av missbruk eller konsumtion av droger och alkohol. Ja, alltså det här är en bok som jag hade kunnat prata mer om med Anders Fager, helt klart. För det är det här knark- och alkohol-boostade obehaget som även finns hos till exempel Edgar Allan Poe. Mm. Alltså, vad är verklighet och vad är rena fantasier? Ja, den gränsen hålls ju suddig genom hela den här boken. Och den är faktiskt väldigt obehaglig. Det är en av de mest ångestframkallande böcker jag läst faktiskt. Definitivt den mest ångestframkallande i skräckgenren. Vad har den nu här med? Det blev jag väldigt nyfiken på. Nej, men det är att han går omkring där i sitt hus och har en superrisig relation till sin fru. Alltså det är väl skildrad ångest och sådär som ja, påverkar helt enkelt. Verkligen. Och sen så vet man aldrig som läsare ifall det är någonting konstigt som pågår där och ifall det är någon som trakasserar honom i den utklädda rollen som Patrick Bateman eller om det bara är något fullständigt fantasifoster. Mm. Och ja, han lyckas verkligen, inte på grund av det här biografiska, men han lyckas få det skräckfyllda och paranoida att verkligen lira i en helt realistisk kontext. Det är väldigt väl utfört. Mm. Det var det Arvid Lindqvist också har gjort för något tillfälle. Jo, något liknande. Han har ju också en självbiografisk skräckroman som jag nog tyckte var ännu mer intressant och nyskapande när jag började läsa den, men sen kom på att det där har faktiskt Bret Easton Ellis gjort för 10 år sedan. Just det. Mm. Men sen blev jag nyfiken på det här Stephen King-pastisch-inslaget. Mm. Hur visar sig det, skulle man kunna säga? Nej, men alltså det är den här amerikanska vardagen. Ganska välmående människor som lever i dåliga relationer till varandra. Det är väldigt starka ångestkänslor och en tvivlande rädsla på något övernaturligt. De sipprar in i den här förortsvardagen. Mm. Bret Easton Ellis har i den här boken då dragit sig tillbaka från rampljuset igen. Och flyttat bort från storstan och ut i förorten för att leva ett lugnt och städat liv. Men det går ju inte, för inte. Han är helt fucked i huvudet. Och det går liksom inte att bostadslåna sig bort ifrån. Nej. Vad det verkar som i den här romanen då. Är den skitbra eller? Ja, jag tycker det. Man ska inte läsa den när man är bakis. För det blir bara olustigt. Han är expert. Alltså det är nästan ingen som har varit mer bakis än han. Det är sammanhängande antal år. Möjligtvis Charles Bukowski då. Men förutom Bukowski då så är nog Bret Easton Ellis ett oöverträffat proffs. Ja. I den här tvivelaktiga grenen. Ja, du säljer in den bra alltså. Ja, men den är jättebra. Alltså, Bret Easton Ellis har skrivit några böcker som är bland det bästa jag har läst. Och några böcker som jag knappt har läst. För att jag inte minns någonting av dem. Och det här är definitivt en av de bättre. Mm. Den här och American Psycho gillar jag mest. Sen tycker jag att Glamorama också är bra. Och de andra kan man hoppa. Mm. Mm. American Psycho jag har läst. Och där kan vi väl också nämna den som exempel på en opålitlig berättare. Definitivt. Och det är väl också någon form av noja hela den boken och filmen. Ja, visst. Alltså den här drogförstärkta opålitligheten. Den finns ju i American Psycho och den finns i Lunar Park. Det är egentligen samma grepp. Man vet inte vad som händer och vad som inte händer. Och vad som bara är någon sorts
kokainnoja. Mm. Och gränsen upprätthålls då suddig in till slutet. Och kanske därför båda de här böckerna blir så olustiga. För det finns ingen förlösning. Ja, just det. När de är slut så pågår bara den här nojan på samma nivå på något sätt. Och ifall man verkligen vill vara en biografisk läsare och ta det här autofiktiva spåret kanske lite för långt, så kan vi också fundera på hur mycket det finns av Bret Easton Ellis i American Psycho. Alltså det var väl väldigt många som gjorde den tolkningen när den boken kom. Sen så har det där gått tillbaka lite grann. Men jag vet inte, jag tror att Mats Strandberg sa någonting om att med tanke på hur dum i huvudet han verkar vara, så får de att tvivla på hur mycket han egentligen fattade av den här satiren som han trodde skulle skriva. Är det verkligen en satir eller är det en ganska uppriktig skildring av fullständigt urspårat jetset-liv i New York i slutet av 80-talet? Inte vet jag. Ja, inte jag heller. Vi nämnde tidigare våran filmkväll igår. Då tittade vi ju på Under the Shadow från 2016. Vi är alltså inne på paranoia i skräckfiktionen i hemmet. Och detta är då en iransk film inspelad i Jordan. Det här utspelar sig under 80-talet och Iran är i krig med Irak. Så bomberna faller mer eller mindre konstant utanför huset. Och det här underliggande hotet finns ju som en ådra inom hela filmen. Till skillnad från Hyresgästen så är alltså de här känslorna av förföljelse helt rationella med tanke på omständigheterna. Mm. Och det handlar då om en kvinna som har torskat sina läkarstudier för att hon har engagerat sig politiskt emot den totalitära iranska regeringen. Och den här kvinnan är gift med en läkare som blir inkallad som soldat. Hon måste lämna hemmet, tas till fronten, var nu den är. Och det här paret har en dotter som stannar kvar med mamman. Mm. Och det mystiska som händer i filmen tar egentligen sitt avstamp i att under en sån här bombräd så gömmer sig alla människor i lägenhetshuset i källaren. Och där pratar flickan i det här paret med en pojke, ser man lite i förbifarten. Sen kommer det fram att flickan blivit rädd för att pojken pratar om gin, som du får berätta lite om sen. Och då går mamman och pratar med den här pojkens förmyndare på något sätt då. Och då säger hon att hon har missförstått situationen, för den här pojken är stum så han kan inte ha sagt någonting. Och då hajar vi skräckfilmskonsumenter till lite grann och tänker att det här var ju häftigt. De här ginnerna, det är någon sorts mytologiskt ökenspöke som nämns flera gånger i Koranen. Och deras livsluft är tydligen oro och rädsla. Så där rädsla finns, där blåser den här ginvinden från öknen. Vi kallar det för paranoia idag såklart. Ja, för de där flyter ihop. Alltså det är någon sorts spöken som livnär sig på människors rädsla. Så ju räddare man är, desto mer illa ute är man. Och är man inte rädd när det faller bomber utanför fönstret och det när som helst kan bli träffad av en sån här granat, så vore det konstigt att inte bli rädd och då bjuda in de här ginnerna. Och till saken hör ju då att mamman har en ganska risrelation till sina grannar. Och när hon försöker konfrontera den här personen som har hand om det här stumma barnet, då hamnar de ju direkt på kollisionskurs, för att hon är troende muslim och tycker att de här ginnerna, det bör man nog ta på allvar. Och tala inte högt om det. Ja, just det. Medan den här mamman då, som är en misslyckad läkarstudent, hon har en mer rationell syn på världen och vill inte acceptera den här förståelsen för hur man talar om sina rädslor. Nej. Det är nästan en sorts språklig missuppfattning de emellan. Ja, just det. Och den här filmen har ju ganska långt till det här kusliga inslagen, och de etablerar verkligen ett solidt drama i början. Det finns ju ingenting som tyder på att det ska vara en skräckfilm egentligen, förutom omslaget då kanske. Och det gör ju att det ger en kvalitet i filmen, tycker jag. Att allting kusligt som börjar hända sen spelar större roll på något sätt, för att vi har investerat någonting i de här karaktärerna. Och för att höja den här mammans karaktär lite grann. Hon vill ju inte acceptera det totalitära samhället riktigt. Så hon protesterar mer eller mindre direkt mot det genom att gympa till sin Jane Fonda gympavideo från, ja, det sätter ju tidsepoken på något sätt, 80-talet. Mm. Jag tycker det är ett ganska kul inslag. Hon har alltså hemligheter som ingen får känna till.
Och hon är väl helt enkelt en ganska liberal människa i ett totalitärt helvete. Ja, men, där så... hon inte riktigt vet vilken granne som spelar på hennes planhalva och vem som inte gör det. Nej, så det är bara hemmet hon kan gå runt utan slöja, så det är därför man håller sig där. Och därför passar det så bra in på vårt tema idag. Men det är ju väldigt, väldigt effektiv sättning för att göra skräckfilm egentligen. Mm. Med kriget utanför dörren. Och sen också den här känslan av att inte riktigt kunna lämna lägenheten utan du är fast där. Och sen där liksom manifesteras ett hot då som kan tolkas som en paranoia. För den lilla flickan börjar se spöken. Mm. Det är någon sorts dam som besöker henne och pratar med henne. Och i en väldigt otäck scen så hör mamman flickan plötsligt prata i sovrummet med någon. Och springer hon in dit och frågar, vem var du pratade med? Den gamla damen som stod där och så pekade hon på ett tomt hörn. Mm. Typisk skräckeffekt som vi går igång på. Mm. Det finns flera sådana i den här filmen. Ja, det är det faktiskt. Det är pepprat med saker man känner igen men som inte känns uppenbara och utslitna på det där amerikanska mid-budget-sättet. Men det känns som att effekterna kanske finns där, men sen så är det satt i 80-talets Iran med kriget utanför dörren. Alltså det är en ny sättning på något sätt som gör att det blir fräschas upp lite grann. Det är lite grann en iransk Babadook. Ja, men det är alltså det. Gammalt skräp i en ny jättefin förpackning. Mm. Som gör att de här gamla klyschorna lirar på ett nytt sätt. Mm. Inte minst för att det finns ett övertygande socialt drama i botten. Det där blir man liksom trött på att säga om och om igen. Men det är faktiskt så enkelt som när det finns... Ja, men då finns det förutsättningar för någonting som skrämmer en, därför att det engagerar en. Mm. I likhet med Babadook så är detta också en film som får väldigt mycket kritik från de här inbitna skräckkonsumenterna. Jaså? Som man kan se på nätet. Ja, ja. Ja, berätta mer om det. Nej, men på samma sätt som Babadook så är det för lite skräck på något sätt och det är för lite gore och sådär. Vi ser det som en styrka, precis av de anledningar som du var inne på alldeles nyss. För man är ju skicklig på att framställa de här effekterna, alltså skräckeffekterna. Och även de rent visuella bitarna är ju väl framställda, men väldigt sparsmakat. Vilket gör att man köper de få som är. Och i Babadook så är det väl sorgen som manifesteras i ett monster på något sätt. Och här är det, som vi bollade lite igår, under the shadow av kriget tänkte vi oss då. Mm. Alltså man är under det ständiga hotet och att noja på det känns inte alls speciellt konstigt. Och då manifesteras de här ginnarna. Var började den tanken någonstans? Jag tror att det började i att det finns många som tycker att den här filmen har för lite skräck. Just det, ja, precis. Och att den har fått samma typ av kritik som The Babadook. Har du lyssnat på Yngve Malmsteens sommarprat? Nej. Från 2012? Nej, faktiskt inte. Nej. Där ondgör han sig över att det finns människor som använder uttrycket less is more. Ah, okay. How can less be more? Mm. More is more, tycker jag. Mm. Mm. Malmsten och de här skräckfantasterna på olika Facebook-forum som du lurkar, de har lite grann samma inställning. Medan vi kanske mer har inställningen att det blir bättre ifall det är lite för lite inom citationstecken av skräcken. Precis. Och att det är... Att skräckgenren är utspädd med drama som man bryr sig om. Ja, men oavsett hur mycket skräckelement det är i en film så ska de stå i relation till ett drama. Mm. Jag hade ju verkligen problem med hela filmens upplägg i den här miljön. Alltså det totalitära samhället har precis smugit sig på. Och nu vet ju vi i historiens ljus på något sätt att det där blir bara värre. De känner ju lite i filmen och pratar om att ja, men nu går det lite dåligt för oss. Alltså det här är ett tidens anda lite grann, så här är det nu, snart har kriget slut, att bli som vanligt igen. Men bara den ångesten som infaller sig i den här tiden och platsen på något sätt gör ju att man har lätt att engagera sig i resten av filmen. Framförallt så är det en uppfriskande skildring av mytologiska föreställningar som vi i den här delen av världen inte är vana vid att konfronteras med. Alltså djinnen, en sorts ökenväsen som blåser in och bosätter sig där folk är rädda. Det är utmärkt material. Absolut, för skräck. Ja. Det kan inte bli bättre. Nej. Det är därför det är så kul att titta på film från främmande länder. Alltså inte de gamla vanliga amerikanska motiven utan
någonting annat som känns bekant och som spelar på liknande känslor men som har en annan botten. Mm. Sånt vill jag gärna se mer av. Ja, men det känns som att man inte får göra film på det sättet. I alla fall inte skräckfilm i USA. För en del av kritiken som kom gentemot The Babadook var ju hur den alltså hur man gjorde reklam för den och trailern. Mm. Då pumpar man upp den till en sån där stinn skräckfilm där det blir massa hoppa till effekter. Och det är det som är problemet, för det är inte det man vill ha alltid. Men i USA görs ju filmer på det sättet. Vi pratade i avsnittet om bårhus, om skillnaden på Nattvakten, den danska originalet och sen den amerikanska. Och hur man måste göra tydligt är att nu är det skräckfilm vi ska titta på och då måste vi göra det väldigt tydligt. Men de här filmerna som inte börjar så, typ originalnattvakten, The Babadook, Under the Shadow, där man börjar i en relation eller något väldigt, väldigt allmänmänskligt och sen går vidare, så blir det i regel bättre. Under the Shadow är en synnerligen lämplig berättelse att gå från hemmet ut i samhället med. För den handlar egentligen lika mycket om rädslan för det som händer ute i samhället. Vad ens regering vill en och vad främmande regeringar eventuellt vill en. Som det som händer mellan lägenhetens fyra väggar. Och en klassisk roman som har det här, det är ju George Orwells 1984. Som utspelar sig i ett fiktivt, tänkbart framtida samhälle där positionerna har låst sig lite grann mellan olika regioner i världen. Och mitt i detta helvete så lever då en ensam man som är rädd för sin egen regering och inte kan lita på någon av sina medmänniskor. Du har också läst den här boken. Mm. Det är lite av en favorit faktiskt. Ja. Vad tar du med dig? Det måste vara ett bra tag sedan nu. Jag tror att vi läste den ungefär samtidigt, att du läste den strax före mig och sen tipsade mig om den. Så kan det vara. Den är skriven 1948, ska jag säga. Och den fungerar väl också som en förklaringsmodell för vad paranoia inför samhället eller makten, hur den kan se ut. Mm. För det här är ju frågan om någon slags dystopi som du är inne på. Mm. Du frågar vad jag tar med mig från den. Bortsett från paranoian så har det att göra med hur man förstår samhället. För han har ju väldigt mycket fina poänger där. Du pratar om det här ständiga kriget. Det är någonting man kan se idag, att ett land måste ligga i krig för att befolkningen ska hålla sig rädd och du ska konsumera och så vidare. Ja, de där tankarna har jag ju fått från den här boken. Mm. Så det kanske är min egen del av noja i för sig, vet inte jag. Kanske. Jag har ju en ständig följeslagare i tanken. Och det är idén om att de som bestämmer i världen, eller de som bestämmer i Sverige, de tycker egentligen inte att jag ska göra någonting som jag själv tycker är roligt eller finner lust i. Utan de är bara intresserade av att jag ska ingå som brickan i någon sorts spel eller kuggen i ett maskineri och producera nyttiga saker som andra människor har glädje av. Mm. Så fort jag inte gör det, så får jag inte ångest, men jag får en liten så här litet kli bara av att det är någon långt upp i hierarkin som inte finner det här lämpligt. Och jag vet inte om det kommer från 1984 också. Ja, det låter ju rimligt såklart, för som sagt, den har ju letat sig in i folks medvetande som en sån här bok som används som exempel för den typen av samhälleliga noja. Mm, men kanske blir ju mer och mer aktuell dessvärre. Ja, precis. Ja, så är det ju det här övervakningssamhället. Och som jag tror kommer från den här boken också är att du kan inte genomföra någonting utan att folk vill det själva. Mm. Alla olika typer av modern övervakning är ju sånt som vi tycker är häftigt. Google Earth och de här Google Maps-grejerna och sånt där. Det är sånt där som vi stödjer på något sätt. Och sen så kommer man på att allt detta är någon form av, vi är på väg mot 1984. Men jag är helt övertygad om alltså den här synen på att känna sig övervakad. Du är inne på att du ska göra nytta och sådär, men jag har nog mer bilden av att jag är otroligt övervakad. Mm. Alltså hur lätt som helst att kartlägga allting jag gör. Så det gäller bara att göra saker som är typ okej. Mm. Så ser jag, så tänker jag verkligen att det är. Och det kan ju också vara en skada från 1984 på boken alltså. Men jag har också någon sorts ständig dov rädsla för att någon ska veta något om mig som jag inte vill att någon ska veta om mig. Min tanke blir istället att de får veta vad som är. De vet allt redan. Ja, men det är en mental strategi. Ja. Ni får gärna kolla. Jag gör inget speciellt spännande på dagarna. Liksom. Och det stämmer ju till stor del. Men sen så har man ett privatliv som
inte behöver vara speciellt konstigt för att vara känsligt i andras ögon. Nej, visst. Alltså, vem vet vad som finns lagrat? Mm. Det är en fruktansvärd tanke. Ja. Det är fruktansvärt för alla som lever någorlunda liksom, uppkopplade liv. Mm. Om vi ska se bakåt från George Orwells 1984 så kan vi faktiskt peka på en annan så här sönderälskad och söndertolkad klassiker. Och det är ju den tysk-judiske tjeckiska författaren Franz Kafka som levde i Prag i början av 1900-talet och som skrev ett litet antal romaner som alla skildrar den här känslan av att inte kunna förstå hur världen hänger ihop eller vem som vill en vad. Om man skulle ställa dem mot varandra så är väl processen någon slags inifrån perspektiv på snurren. Det som det absurda menar jag. Ja, det skulle man kunna säga. Men sen har jag för mig att den är skriven i tredje person. Ja, det är inte att det spelar jättestor roll, men det följer ju då den här personen K. Och han hamnar i någon fullständig härva i samband med att han dras inför rätta för ett brott som han inte förstår vad det går ut på. Nej, just det. Så här, jag förstår att ni vill avrätta mig, vet inte vad jag gjort. Men också lite på tal om så här, inte totalitärt, men maktens... makt över människor på något sätt är det fråga om här också. Ja, och maktens osynlighet, ja. Och transparens. Och fastän man söker sig så långt som det bara går så finns inget sätt att förstå makten eller maktens intentioner. Nej. Men sen är väl den här boken, jag vet inte om den räknas till surrealism, men den är väl så pass absurd så att det bara för några år sedan kom en ny utgåva av processen. Där man, någon har räknat ut att nej, det är den här ordningen de här texterna ska sitta ihop på något sätt. Mm. Att, alltså den blev aldrig publicerad på sin tid utan det är bara så här fragment som har legat i en låda. Och sen är det lite snurrigt skrivet så det liksom kommer den ut i lite olika former med jämna mellanrum. Just det. Alltså Kafka ville ju inte själv att de här romanerna skulle publiceras utan han överlät till sin vän Max Brod att bränna manuskripten. Mm. Men han tyckte att det här var typ det bästa han hade läst. Så han såg till att rubbet blev publicerat. Och processen, den var väl inte färdig som du säger. Mm. Den har kommit i en reviderad upplaga med annan ordning och kanske strykningar och tillägg. Jag vet inte, jag har bara läst den här vedertagna varianten. Men att man kan slänga runt om lite grann säger väl någonting om hur den texten är? Ja, ja visst. Alltså den är jätteförvirrande. Man måste säga. Den författare att man kanske behöver viss hjälp på traven med att lära sig uppskatta. Svårt, men inte omöjligt. Och det ger den här sköna känslan av att läsa ordentlig, rejäl litteratur. Mm. Mm. Kan även nämna romanen Slottet, som har lite samma upplägg. Handlar om en man som tar sig till stort gods på landsbygden för att börja arbeta där, om jag minns rätt. Men han förstår aldrig vad han ska göra. Han förstår aldrig vem som bestämmer. Alltså det är den här metaforiska... skildringen av att vara vilse i det moderna samhället. Som är jättelätt att förstå. Verkligen. Och känna igen sig. Verkligen. Vi tar Kafka och Orwell som någon sorts ramverk här för skräckberättelser i samhällsmiljö. Där paranoian liksom riktar sig ut i samhället på något sätt. Mm. Mm, utan att de då egentligen är skräckromaner per se. En film som vi inte riktigt fick tillfälle att tömma ut när vi pratade med Anders Fager och då om droger var den här Jacob's Ladder från 1990. Återigen så är det här, alltså inte alkohol den här gången, men vad säger man? Han har världens kraftigaste baksmälla. Kan man säga? Ja, någon sorts drogexperiment i samband med Vietnamkriget. Under pågående slag i djungeln så röker de någonting genom en gevärspipa som de inte vet vad det är. Och sen får man följa efterdyningarna av det här i hans vardag i New York ett antal år senare. Pyttelite lik Combat Shock som vi pratade om i Truma-avsnittet ju. Veteranens kamp på något sätt i vardagen hemma i New York. Den här huvudrollen som vi följer jobbar på posten och har en kärleksrelation och sen tidigare ett dött barn, en sån där sak som vi ofta tar upp som känslomässigt bränsle som vi kan engagera oss i. Funkar lika bra här som alltid annars. Men ganska snart då så blir det här ett opolitiskt subjekt som vi var inne på lite tidigare i fråga om de här opolitliga berättarna i litteraturen.
En scen som skildrar det väldigt väl som jag kommer tänka på är den här när huvudpersonen ska ta sig över spåren i tunnelbanan för att ta sig ut sent på kvällen. Och sen plötsligt så kommer då en tunnelbanevagn i full fart. Han kastar sig åt sidan och det filmas upp på det här tåget. Och människorna där inne ser nästan ansiktslösa ut och liksom klänger sig upp på fönsterrutorna och ser ut och liksom ändå på något sätt stirrar på honom. Och det där är ju gjort på ett sätt som man skulle kunna tänka sig att det inte är något konstigt alls. Alltså det här liksom subjektiva skildringen av det obehaget är ju väldigt, väldigt välgjort i den här filmen. Och i den här filmen så har ju hela stadslandskapet någonting olustigt och påträngande över sig. Om man är van vid att se New York som någon sorts vännerkuliss så är det här en sorts skuggsida av den bilden. Mm. Och framförallt så är det ju ett New York före den europeiska turismens genombrott. Så det New York man ser här, det är någon sorts New York som inte finns längre. Nej, men det tidigare på något sätt ska man väl prata om. Som ja, när New York fortfarande var en farlig plats. Maniac Cop-tiden kan man tänka sig. Maniac Cop-tiden, visst. Man kan säga att det finns två stycken spår i den här berättelsen. Och det ena, det är ju hans eventuellt förvrängda bild av verkligheten. Han ser de här monströsa figurerna på tunnelbanan. Han ser någon tentakel som ringlar in där någons sko borde vara under ett par byxor. Och ja, han verkar allmänt psykiskt instabil och har någon sorts hallisar, som sagt. Det andra spåret det är att han börjar nysta i någon sorts byråkratisk gåta kring vad han egentligen har varit med om. För det vet han inte. Han vet bara att någonting i hans huvud verkar gå sönder. Mm. Och någon är troligtvis ansvarig. Och med viss säkerhet så har det hänt under en tid när han har varit inkallad i militären. Och varit i främmande länder och begått en massa gräsligheter. Mm. Han kommer väl i kontakt med lite gamla militärkompisar som också gör sak av att de också är med om väldigt, väldigt konstiga saker. Mm. Och det där är väl lite förvändningen för att den här filmen är gjord om jag förstått det rätt, för att det diskuteras väl än idag om det faktiskt skedde såna experiment på soldater under Vietnamkriget och även att de här veteranerna som kom tillbaka sen behandlades väldigt illa. Man skulle kunna säga att den här filmen är en helt rimlig framställning av den känsla av misstro som var och en har rätt att känna inför sitt lands militärväsen. Mm. Det är en industri som i stort sett går ut på att ta bort de mänskliga spärrar som man i ett civiliserat samhälle lär sig att ha på sina egna handlingar inför sina medmänniskor. Mm. Och vad det är för processer som är aktiva i den träningen, det vet inte jag och det vet inte du, men man kan ju bara föreställa sig. Så var en som har haft otur att göra lumpen har väl en bild av den avhumaniseringsprocedur som liksom är i full sving där. Man kan ju bara tänka sig vad USA tog till för metoder i slutet av Vietnamkriget när det verkligen började gå åt helvete och man behövde ganska radikala lösningar. Och i samband med detta så upptäcker man och liksom forskar fram nya substanser som är till för att alternera psyket på något sätt. Och kärnan av den här Jacob's Ladder från 1990, det är väl bilden av vad krig gör med människor. Mm. Precis som Under the Shadow visar vad krig gör med människor. Under the Shadow visar mer vad som händer på plats eller vad som kan hända med människors föreställningar om sig själva och världen i krigets zon. Men den här filmen mer behandlar vad man kan råka ut för när man väl är hemma i säkerhet igen. Det här är en svinbra film som man definitivt bör se. Och den innehåller Anders Fagers sexigaste monsterscen. Vi har pratat om en del paranoid litteratur idag. Och ett bidrag i den genren är ju William S. Burroughs Naked Lunch. Som handlar om en insektsdödare slash författare som börjar knarka insektsmedel. Vilket öppnar upp portarna till en absurd verklighet där han blir mer eller mindre fast, Thomas. Är det inte så? Jo.
Jag har ju sett filmatiseringen som gjorde av David Cronenberg 1991. Och vi har nämnt några gånger idag det här med ett opolitiskt subjekt. Här är, liksom, är det någon inblick i en pundad hjärna. Burroughs var väl en beatnik. Och deras grej var lite att man knarkar så mycket som möjligt. För att man kan. Jag tror att de tänkte att det vi vill göra blir lättare och bättre om vi är så höga som möjligt. Mm. Mm. Den som har försökt läsa in sig lite grann på den här genren, vilket är ganska vanligt på liksom samhällsorienterade gymnasieutbildningar, upptäcker nog att det är fullständigt oläsbart i alltså förekommande fall. Ja, nej, alltså det här är ingenting som jag orkar sitta och läsa på fritiden. Nej. Nej, jag har aldrig riktigt gjort heller. Men, det här kanske är ett bra sätt att konsumera Burroughs då? Ja, men jag tycker att det här är ett utmärkt tillfälle för mig att få i mig lite William S. Burroughs utan att behöva öppna någon hans böcker. Mm, men det här är ju en högst sevärd film alltså. Huvudrollen spelas av Peter Weller. Han är ju kanske mest känd som Robocop. Och han, precis som i Robocop, gör inte så mycket av sina skådespelartalanger som jag inte ens vet att man har. Han rör knappt en min genom det här högst absurda som händer honom. Mm. Kan återkomma till det så småningom. Han börjar som sagt knarka det här insektsmedlet och blir vid något tillfälle intagen på en polisstation. Och där finns en insekt som börjar prata med honom som säger att om du ska bli kvitt den här beroendet så ska du gå till en viss doktor, så ska du få ett annat medel där som hjälper dig att bli av med detta. Då får han ett sådär litet svart pulver som är framtaget ur en Brazilian Aquatic Centipede. Mycket insekter hela tiden i den här filmen. Mm. Hur som helst, han knarkar mer och mer, och vid något tillfälle så råkar han skjuta sin fru i huvudet. Det är inte så bra. Han har fortfarande inte en min, Peter Weller, ska vara klart för oss. Till slut så träffar han någon insektslik figur som säger att han ska köpa en Clark Nova Portable som är en skrivmaskin. Och på den ska han skriva en rapport som han skickar in till någonting som kallas för Interzone om vad som hände när han råkade skjuta sin fru. Det låter helt sinnessjukt det här. Och det är det. Mm. Den här tar liksom sin utgångspunkt i det här, den här drogade tillvaron mellan de här insekterna och Interzone och den här skrivmaskinen Clark Nova Portable. Blir huvudpersonen Peter Wellers medagent. Alltså det är någonting som händer här. Men ibland så kommer vi ut ifrån det här perspektivet och träffar Peter Weller och som man förstår är författare. Så träffar man hans kompisar och då förstår man att han håller på att skriva världens bästa bok. Fast han själv har ingen aning om det. Men de här små inblickarna i verkligheten gör att den här filmen skildrar liksom insidan av en beatnik, föreställer jag mig. Mm. Alltså någon som vill punda så mycket som möjligt och skriva så lite som möjligt, men ändå vara en genial författare. Ja, men han verkar inte kännas vid att han egentligen skriver en bok. Han är helt inne i sin... Han förnekar liksom de här texterna som kompisarna läser upp. Det här har du skrivit, hör du hur bra detta är? Eller? Mm. Han var ju aldrig talas om det. Mm. Och den här Peter Wellers helt uttryckslösa ansiktsuttryck är väldigt, väldigt bra i den här filmen. Mm. Det blir humor till slut på något sätt. Du säger att Peter Weller är helt avstängd i den. Mm. Har han inte några paranoida känslor i den här mardrömsvärlden? Jo, men i den världen, han accepterar den världen på ett sätt. Det är det som blir nästan humorn i det. Mm. När första insikten som pratar med honom, då är han med och snackar med den. Det är inte så att han ifrågasätter den verkligheten. Så i frågan paranoia och sådär, så känns det mer som en, ja, den här inblicken i en stödjare. Han är inte medveten om sin egna fel på något sätt. Mm. Så där, då slipper ni läsa Naked Lunch av William S. Burroughs. Och jag har på känn att ifall man någon gång har haft en tanke på att göra det, så beror det kanske mer på att man är intresserad av personen William S. Burroughs än någonting annat att komma med i skrivarväg. Det är lätt att tänka sig att de här beatniksen är häftiga eller åtminstone intressanta figurer i litteraturhistorien. Men det kanske inte riktigt är fallet, eller? Jag tror att alla som läser de här dödstråkiga, liksom, livsföraktande råknarkarna nu, med födda 50 år för sent. Alltså man måste göra det på 60-talet för att det ska ha något bestående värde. Slänger jag ur med lite fördomsfullt. Mm. Alltså till exempel det. Min sambos pappa som är född 1953, han tycker väl att William S. Burroughs är toppen. Men det beror nog på att han tyckte att han var toppen när han läste honom 1969.
Och det finns liksom ingen återvändo för oss som är födda senare än det. Nej. Utan vi måste gå vidare. Se då hellre David Cronenbergs filmatisering. En annan amerikansk film som kanske inte handlar om någon som knarkar för mycket, utan snarare om någon som verkar knarka lite för lite och har lite för lite rolig input i sitt liv. Det är ju Pi från 1998 i regi av Darren Aronofsky, som gick vidare och gjorde briljanta filmer som Requiem for a Dream, The Wrestler och Black Swan. Den handlar om en matematiker som blir allt mer tokig i sitt eftersökande av en sorts gyllene snitt, eller som man säger, mönstret i talet pi. Det vill säga 3,14, och så håller det på så där i all oändlighet. Mm. Det som används för att beräkna, vad är det? Är det cirklars, omkrets och så vidare? Något sånt. Någonting som har med runda matematiska figurer att göra. Ja, av det där har ju blåst ur huvudet sedan dess. Precis. På tal om gymnasieåldern. Och det här gör ju ändå ambitionen av att vara mer avancerat än sådär. Han menar ju på att det finns någon form av ultimat sanning i något matematiskt mönster som finns i naturen. Och det är det han ständigt är på jakt efter. Det här är en svartvit film som har ganska höga konstnärliga anspråk. Absolut. Känns det som. Och man kan väl säga att det är en film som visar på någonting mycket lovande hos en filmskapare som inte riktigt är där än. Nej, det är 2 år senare han gör Requiem for a Dream, som jag tycker är hans bästa film. Den är ungefär 3,14 gånger bättre än den här. Ja. Men du vill inte, du sågar den inte här egentligen, eller? Gör du det? Alltså, när du säger att man sågar någonting, då tänker jag att man säger att den är värd ungefär en överstruken geting eller en bajskorv. Ja. Man måste ju kunna vara kritisk i saker. Ja, men jag menar hur det låter att vi pratar om den, så låter det som att Requiem for a Dream är väldigt mycket bättre. Ja, men du tycker inte att den här är väldigt dålig? Eller? Nej. Där måste jag tycka att det finns en ganska tydlig distans mellan hur bra regissören tror att filmen är och hur bra den faktiskt är. När man ser den, ja. 20 years down the lane. Men man undrar vad som hände på de 2 åren efter 98. Mm. Alltså det skiljer sig väldigt mycket i hur de här är gjorda. Men det är någon konstnärlig ambition som du är inne på där. Mm, jag tror han fick lite vettigare skådespelare och någon som hjälpte honom med manus. Så skulle det kunna vara. Mm. Vi såg den här tillsammans, Pi alltså pratade vi om. Och då sa du att den inte riktigt lyckas öppna dörren. Mm. Och jag tycker du slår huvudet på spiken återigen där. För att den tar upp ganska stora frågor egentligen. Mm. För det här matematiska problemet, eller mönstret som den här huvudpersonen är ute efter, det leder ju in honom på börsen, alltså någon kapitalistisk idé, men även det religiösa och judendomens. De pratar om att det finns något nummer i deras bok. Vad heter den boken? Är det Talmud? Ja, något sånt där. Så den målar upp någon filosofisk idé om sanning och vad som är vad, alltså stora frågor i samhället sådär. Men så håller jag med om att han lyckas inte öppna dörren och ge någonting tillbaks på de här frågorna riktigt. Mm. Och det är väl återigen en film som kanske lämpar sig bäst för den gymnasiale sökaren. Alltså ungefär som The Matrix lämpar sig bäst för den gymnasiale sökaren. Alltså en film som i alla fall ger illusionen av att säga någonting grundläggande väsentligt om hur världen hänger ihop. Ja, och där dras jag med lite grann. Jag är lite som den här gymnasiala sökaren, tror jag. Jag gillar ju när man bollar de där grejerna och tycker det är häftigt i sig. Sen så får man väl konstatera då att Matrix verkligen öppnar den här dörren. Mm. I motsats till Pi då. Men den visar på en intressant problemställning och ett förslag på hur man kan förstå världen. Men sen så kommer man inte vidare från det förslaget. Nej. Och den här snubben då som eftersöker det här mönstret, han är ju för det första till synes sinnessjuk, men han har ju en viss paranoia också i att han känner sig förföljd och iakttagen av folk. Mm. Så fort han går ut på stan så filmas. Jag gissar att de har gått ut med en kamera på gatan, och när folk ser någon gå runt med en kamera så tittar man på kameran eller in i kameran. Mm. Det är så man har gjort. Man har bara gått runt och blivit iakttagen. Så det är ganska väl skildrat det där. Och sen är han ett supergeni också. Mm. Någon slags savant typ. Och det gör att stora företag vill ha tag i honom och ringer honom. Och han känner sig förföljd av de här myndighetspersonerna också.
Den påminner så mycket om Jacob's Ladder. Och intressena går åt andra hållet jämfört med i Jacob's Ladder. Alltså i Jacob's Ladder så är det ju någon som vill konfrontera en myndighet. Något ansiktslös myndighet för att reda ut hur någonting ligger till. Här är det mer så att en myndighet är ute efter det här geniala snillet. Mm. Som har någonting som de vill ha. Intressant film att se, inte minst på grund av att det är Darren Aronofsky. Mm. De filmerna du nämnde tidigare är ju tre otroligt bra filmer. Och bara se lite var han kommer ifrån och vad han gjorde innan. Kan ju vara kul att se. Då är det snart dags att ta sig ut i vildmarken och titta närmare på några berättelser som utspelar sig där. Och en bra liten buffert för det skulle kunna vara Marie Hermanssons Himmelsdalen från 2011. Marie Hermansson är min lokala idol. Mm. Hon bor upp på Guldheden och skriver fantastiska romaner. Någonstans i gränslandet mellan psykologiskt drama och någonting lite värre. Och den här Himmelsdalen handlar om en bror som får ett brev från sin tvillingbror. Tvillingbrodern är inlagd på en klinik i Schweiz för att behandlas för sin maniska personlighet och sina grandiosa vanföreställningar om sig själv. Mm. Den här brodern nappar på inbjudan och flyger ner dit. Och hans bror säger så här: jag har skulder till italienska maffian och jag måste lösa den några dagar. Jag föreslår att du rakar av dig skägget, jag tar på mig ett låtsasskägg och sen så är du här några dagar och spelar mig medan jag löser den här konflikten någon annanstans. Och det låter som en jättedålig idé, men han pressas på olika sätt att gå med på det. Mm. Och sen är han fast. Mm. Det är en bra idé ju. Och det börjar liksom dröja. Är det lite krystat det här att han lägger in sig själv på sjukhuset i Schweiz? Eller köper man den biten? Ja, men hans bror är så pass konstig så hela det här förfarandet är mer eller mindre rimligt. Det är bara det är dumdristigt. Det är bara några dagar. Ja. Det är bara några dagar, precis. Och sen så är han då fast på den här kliniken som är en sorts slutet samhälle. Där ingen riktigt vet vem som ansvarar för vad. Och det finns en liten by där man kan gå och lyssna på musik och dricka öl och äta god mat. Men frågan är om inte hela alltet är någon sorts institution egentligen. Och det blir väldigt den här osynliga makten som man inte vet vad den vill än. Det låter lite kafkaeskt. Mycket kafkaeskt. Har du en känsla av vad hon vill problematisera här eller... Är det samhällelig paranoia eller vad är det? Alltså det blir ju någon sorts samhällelig paranoia av det eftersom det här är ju ett minisamhälle i sluten form. Det är ju som ett litet mikrokosmos som man inte kan lämna hur som helst. Men han tycker det för han har ju bytt så han kan ju bara säga det till de här vårdarna och sånt. Jag är inte den som ni tror. Ja exakt, men då tänker de att ja, men det ingår ju i din problembild. Ja, just det. Det här har vi hört förut, mm. Vi vet vem du är. Och försök inte med det där, för det har vi hört förut. För det är ett obehag som man kan... Ja, det är verkligen en olustig tanke att hamna i det. Och det här blir ju en paranoid karusell. För han vet ju inte vem av de här läkarna kan lita på. Eller vem av de medintagna som också egentligen bara vill därifrån. Eller vilka som egentligen trivs med livet och så vidare. Det är en jättebra bok, en sån typ av roman som man vill läsa vidare i. Alltså det är ju faktiskt slående hur ofta man gärna bara skulle ställa tillbaka en bok i bokhyllan och glömma bort att man har försökt läsa den. Mm. Men den här är ganska lång, jag tryckte ändå i mig den under några lata dagar i somras. Och var liksom genuint intresserad till att sluta hela vägen. Rekommenderas varmt, liksom alla andra Hermansson-romaner. Då lämnar vi det här lilla minisamhället i Alperna och ger oss ut i naturen för att prata om paranoia i vildmarken. Och då tänkte vi lyfta två stycken amerikanska skräckfilmer som i mycket liknar varandra i det här paranoida motivet. Och det är för det första John Carpenters The Thing- 1982
remake av en gammal 50-tals skräckis som inte har blivit så klassisk som John Carpenters variant. Och för det andra The Blair Witch Project från 1999 som vi har pratat om massa gånger förut. Mm. Jag har pratat om båda de här massa gånger förut. Men nu tänkte jag ställa dem mot varandra. Mm. Man kan säga att ett kännetecken för de här två filmerna det är att de rör sig lite grann fram och tillbaka i huruvida paranoian är intern inom gruppen av människor eller om paranoian är extern och rör någonting som finns utanför gruppen. Så det är alltså någon sorts symbios av John Carpenters två olika berättelsetyper. Just det. De här, antingen finns monstret utanför lägerelden ute i skogen eller så finns monstret här mellan oss. Och The Thing från 1982, vad handlar den om och på vilket sätt är det en vildmarksskräckis? Just det. Det handlar om en antarktisk expedition som stöter på någon form av utomjordisk livsform. Och det är då ett externt hot kan man säga. Men den här livsformen kan ta sig formen av människor eller sitt värddjur som ibland kanske är en hund. Mm. Och då blir ju helt plötsligt hotet internt. Det kanske är precis den där grejen som Carpenter leker med här lite grann. Och vildmarkens roll här är ju egentligen isolerande. Så att den här gruppen av människor som är på Antarktis är väldigt, de är strandsatta där och de får hantera det här internt på bästa sätt så att säga. Och skräckmomentet i första hand är väl det här, vem kan jag lita på och vem av oss bör jag liksom liera mig med tillfälligt för att komma fram till. Just det. Mm. Där finns ju paranoian då. För den här utomjordiska livsformen är ju, det går inte att veta hur den är en utomjordisk livsform, mm, till en början i alla fall. Så det är bara de här sociala misstroende förklaringarna hela tiden mot varandra. Vilket blir väldigt effektivt. Så liksom i Himmelsdalen av Marie Hermansson så är det här en sorts minisamhälle på den här stationen. Just det. Och en del av problemet är att man inte kan komma därifrån. Framställs den antarktiska naturen som någonting hotfullt eller olustigt? Eller är det mer som en kuliss här för att stänga in den här konflikten? Det är ju mest för att stänga in den konflikten, men det blir ju så att om du ska ta det därifrån och det är oväder och det är, du kan inte vara ute för länge för att det är för kallt, så den gör ju sig påminn ganska ofta att den är någon form av externt hot också. Mm. Hur kan man då ställa den här The Thing från 1982 gentemot The Blair Witch Project från 1999? De har ju lite liknande premisser i det att det är en mindre grupp av människor som tar sig ut till någon sorts oländig terräng och har ett ganska specifikt ärende där. Men den konflikt som sen driver berättelsen framåt har egentligen med någonting helt annat att göra som de inte förväntar sig att finna där. Och liksom i The Thing så pendlar det här mellan paranoia i form av misstro för vad personerna i gruppen som man borde samarbeta med, vad de går för och vad de har för motiv. Mm. Och rädslan för det här som hotar eller eventuellt förföljer gruppen. Och i The Thing så är det väl relativt tydligt, i alla fall i slutet av filmen, vad det var som var problemet. Alltså en alien-livsform som tar sig olika värddjur, tar sig olika skepnader. I The Blair Witch Project så är det ju faktiskt otydligare vad problemet egentligen är. Alltså de är där för att göra en dokumentär på plats om den här Blair-häxan som de bara hört lokala legender om och väl inledningsvis definitivt tvivlar på ens existerar. Mm. Och sen blir skräckmomentet i den filmen dels att de är vilse och inte hittar sin bil. Dels att de börjar tvivla på varandra och upplever det som att de andra motarbetar hela projektet. Och dels ett yttre hot som möjligtvis A är den här häxan de kom dit för att skildra legenderna om. Eller B, någon sorts upprättad lokalbefolkning som har bildat mobb och vill röja de här snokiga universitetsstudenterna över vägen.
Så där finns en större ambivalens än i The Thing. Ja. I Blair Witch får man inte se något hot fullt direkt heller. Så där tänker jag att rent visuellt eller vad man ska säga. Eller naturen skildras ju mer som ett faktiskt hot i sig självt på något sätt. För att det är det som skapar deras noja. Och de litar inte på varandra för att utsattheten är att de är skogen. Och där är det inte ett egentligen ett monster som vi som tittar får ta del av. Mm. På samma sätt som det faktiskt är ett väldigt tydligt monster i The Thing. Alltså ja, på den här body horror-aspekten av den filmen. Det är något väldigt monströst med den. Men den här inomgruppsliga nojan är ju såklart gemensamt för bägge två. Även om de tar sig lite olika form. Mm. Så du menar att om man lägger ihop det faktum att de är vilse ute i Marylands skogar. Med det faktum att de oroar sig för någonting eventuellt övernaturligt som är på spåret. Mm. Så får man en hotfull naturen. Som någon sorts agent här. Som, ja, i alla fall i relation till The Thing, tänker jag. Mm. Om vi pratar om paranoia i vildmarken så tänker jag att det är en viss skillnad mellan de här två filmerna i hur naturen skildras. Mm. I The Thing då som en isolerande kraft som håller problemet isolerat. Alltså själva skådeplatsen. Mm. Och det lite mer flytande hotet som naturen utgör i The Blair Witch Project. Mm. Håller du med lite grann eller? Förstår du vad jag menar? Ja, absolut. Vilket tycker du är den rimligaste förklaringen för den som har sett The Blair Witch Project 800 gånger? Är det en häxa, upprättad lokalbefolkning, skogen i sig eller någonting annat som är problemet? Jag skulle vilja att det var en häxa. Men på något sätt är det inte så mycket som tyder på det. Alltså den rimliga, rationella förklaringen som jag skulle ta om jag såg det här för någon slags saklig film så skulle vara att det var lokalbefolkningen som är trött på alla de här turisterna och sägnarna om bygden. Låt oss vara. De har en mörk historia också som kommer fram mm. med den här barnamannen som faktiskt har funnits. Just det, hans spöke, hans femte förklaring. Ja, vi vill inte ha mer att göra så vi ska vara bort det. Men det är samma sak med Rosemary's Baby. Man vill ju inte se på en skräckfilm och sen förklara den som att det inte är en skräckfilm på något sätt. Man vill inte ta bort de här skräckelementet och förklara dem rationellt. Det går ju emot ens natur lite grann. Men är det inte ännu otäckare ifall det bara finns i folks huvuden? Eller ifall det finns olika hot i de tre olika psykerna på plats? Någon kanske är rädd för häxan, någon kanske är rädd för personen som är rädd för häxan och den tredje mest oroade att de har svälta ihjäl för att de har gått vilse och inte har en karta för att den första personen kastar den i ån och liksom ligger och garvar åt det bort genom buske. Det är en komplex film det är i sin enkelhet. Ja, och det är för att de inte visar så mycket egentligen som lämnar alla de här teorierna öppna på något sätt. Det finns ett sjätte tänkbart hot, och det är att den här häxan då, The Blair Witch, att hon någon gång i liksom, historiens dunkel har frammanat någon onämnbar kraft som gör att den här skogen är, vad Stephen King skulle kalla för, en dålig plats. Mm. Ja, du tänker på hon tjejen i det här dokumentärcrewet läser ju upp någon passage från någon bok där om någon ritual eller sådär. Mm. Kan du ihåg det? Det är sånt som häxor gör. Ja, men då kanske det är som du säger, att i den ritualen så framkallades en kraft. Mm. Du, jag gillar att vi pratar om Blair Witch och lägger till ytterligare förklaringar. Ja, men det är faktiskt någonting som den här filmen håller för. Och nu vet inte jag ifall tolkningskulturen kring The Blair Witch Project är lika omfattande som för många andra så här ambivalenta berättelser. Men det är en film som är ovanligt rik på olika perspektiv. Mm. Kan det bero på att det är en film som man har sett massa gånger och det är under 20 års tid så att man på något vis har mognat med filmen, men det är nästan svårt att tänka mig någon annan skräckfilm som har samma rikedom just i de olika så här, vad var det förklaringarna. Ja, just det. Men det är faktiskt en sak som man skulle kunna säga att den har gemensamt med The Thing också. Mm, hur då? Alltså, nej, men det externa hotet är ju klart vad det är på något sätt. Mm. Att det finns. Men sen vilken form det tar sig och vem som är vem under filmens gång är ju sånt där som folk fortfarande pratar om. Och det finns en mängd olika förklaringar och påstådda ledtrådar och sånt där. Så där är de lite lika faktiskt som filmerna. För den kommer ju inte heller med någon solklar förklaring till slut.
Så för en lite äldre generation så är nog The Thing lika rik på sådana här förklaringsmodeller som The Blair Witch Project är för oss. Nu är det så att de här två filmerna har ju i en perfekt symbios blivit en svensk höjdarfilm. Jag är lätt ironisk här, men det okända från år 2000 är ju faktiskt i princip en blandning av The Thing och The Blair Witch Project. Hur mycket ironisk är det när du kallar det okända en höjdarfilm? Jag var mest ironisk när jag sa att det var en perfekt symbios, för det är inte riktigt det frågan. Men jag är rätt förtjust i det okända alltså. Mm. Den ser ju ut som en usel film och skådespelet vittnar till viss del om att det faktiskt är det. Budgeten är sannolikt väldigt låg, men den har tagit vara på klassiska skräckfilmsidéer som till exempel tidigare nämnda filmer och gjort någonting av det. Och ni som inte har sett den här, Det okända, då är det alltså en av få svenska skräckfilmer någonsin som är verkligt värd att se och som är ganska lätt att få tag i. Men den handlar alltså om ett team forskare, precis som heter Thing. Just det. Som åker alla längst upp i Norrland. Till skogen. Ja, det är mycket skog där. Som i Blair Witch. Mm. Och de ska undersöka någon typ av skogsbrand där, va? Ja. Som inget kan förklara vad den har berott på. På plats så hittar de någonting som ser ut som en grillad kyckling som någon har rullat i matjord. Mm. Och de tar med sig denna sample till lägret för att undersöka det vidare. Och sen börjar konstiga saker hända. Mm. Men, och framförallt med en person i taget på något sätt, va? Ja. Mm. De är ju inte skena av att vara så jätteskickliga biologer heller, de här personerna. Om vi ska prata om hur den här är skriven och skådespelet och sådär. Mm. Det brister lite grann, kan jag tycka. Det är mycket fokus på att man ska dricka vin och ha trevligt istället. Och sen att de inte kan avgöra om den här grillade kycklingen är någonting från ett djur eller en sak eller sådär. Eller bara en grillad kyckling. Ja, exakt. Jag kanske bara drar den slutsatsen. Men vi ska också tillägga att i den här gruppen om fem personer så finns det två som är ihop och två som har varit ihop. Och en skojare. Och sen visar det sig kanske att det är fler som har varit ihop och sådär. Men det får vi se. Mm. För att skapa dynamik då. Relationsdrama på något sätt i det här. Mm. Och om man så ställer den lite grann mot The Blair Witch Project. Som den väl i första hand är lik. Alltså det är ju en found footage-estetik här. Även om ingen direkt går omkring med en kamera. Så är det ju det här skakiga shot on video utseendet och framförallt, ja, och marknadsföringen kommer jag ihåg. Ja. Det var ju direkt kopierat av The Blair Witch Project och det är ju året efter här, ska vi tillägga. Mm. Förlåt, fortsätt. Alltså skog och något sorts akademiskt intresse för vad det nu är man hoppas sitter på plats. Mm. Men till skillnad från The Blair Witch Project då så sker ju skräckmomenten nästan uteslutande inom gruppen. Alltså att folk påverkas av platsen eller av det som de har hittat eller av sin egen rädsla eller vad det är. Så att de ställs mot varandra i gruppen och slutar lita på varandra. Vilket gör det väldigt likt The Thing. I sin tur. Ja. Och min absoluta favoritscen från den här filmen som också ringer in kvaliteten som den här filmen har som skräckfilm. Det är ju när två personer sitter i en husvagn. Och den ena av dem är där mer eller mindre ofrivilligt. Han sitter i en sorts karantän för att han har betett sig konstigt. Mm. Och den andra är där för att kolla läget med honom. Eller kanske snarare scanna av hans tillstånd. Och så börjar hon prata med honom om en tågluff som de ska ha gjort. När de var ihop för länge sedan. Och han hakar på det här. Typ, ja, men var det i Bretagne eller var det i... kanske i Nant det var. Och så här, ja, men jag kommer inte ihåg det, han inte hade några pengar och inte någonstans att bo. Han typ, ja just det, det var ganska jobbigt. Mm. Och sen så är det då en effekt i att hon reser sig upp och skyndar ut därifrån och säger, vad är det med dig? Vi har aldrig varit i Frankrike på Toglus. Det är snyggt. Det är jättebra. Typiskt bra skrivet. Det finns några stycken sådana här moment. Inget lika bra. Nej. Men just den här sociala skräcken, det sociala obehaget. Reciprocitetsprincipen som vi pratar om ibland. Eller när man bryter mot den. Ja, just det. När det inte riktigt stämmer socialt.
Ja, han agerar ju på ett sätt som han nog tänker sig att hon förväntar sig. Men det är ju helt fel. Ja, och då blir hon jätterädd och vi blir skärrade som publik. Mm, han är så glad och känner sig pigg och glad och energifylld mitt i en situation där man borde vara lite mer bekymrad. Mm. Du känner mig glad. Ja. Du känner dig glad. Eller alltså, kanske lite trött. Ja, jag är nog trött ändå alltså. Sen finns det ju också inslag i den här filmen av mer eller mindre ofrivillig komik. Som kanske beror på halvtaskig skådespelarregi. Ja, men det är ju knappt en skådespelarregi. Det är någonting man har tagit med sig från The Blair Witch också. Sannolikt att det ska vara så här naturalistiskt skådespel. Mm. Kör den här scenen ungefär så här så går jag runt och filmar. Har väl Mikael gjort som har gjort filmen sagt. Mm. Känns det som. Alltså huvudpersonerna heter ju sina riktiga namn. Det är väl också en del i detta att skapa ett naturlig interaktion. Mm. Men så fort du tweakar det lite grann så kan du ju framstå som outhärdlig. Mm. Du fattar ju att du tycker för någon person på grund av deras sätt att vara. Nej, men det är väl hon, Ann-Sofie, som ju är protagonisten. Men jag tror också att hon är den starkaste skådespelaren här. Mm. Möjligtvis med viss konkurrens från en av de manliga i ensemblen. Men jag tror också att man har lite känsligare öra som svensk för svensk sån här naturalistisk dialog. För jag tror nämligen att det går en ganska fin linje mellan trovärdigt vardagligt skådespel och bara vardagligt prat som inte blir trovärdigt när man tittar på en film och förväntar sig skådespel. Men det är det som är det lura med skådespel. Ett bra skådespeleri och trovärdigt skådespeleri är fortfarande ett skådespeleri. Och det, alltså, vi är så invana med vad det innebär. Mm. Så vi, alltså, det är därför det är svårt att se på Ruben Östlunds filmer till exempel. Där är det så här naturalistiskt skådespel också. Mm. Men det blir aldrig riktigt dokumentärt. Ja, just det. Alltså det är väldigt svårt, den här balansgången. Mm. När jag såg den här på gymnasiet så tyckte jag att den var väldigt läskig. Absolut. Jag vet inte om det. Jag har drivit dels min tes att skräck är obehagligt ju närmare det kommer rent geografiskt. Mm. Och då blir det ju lite närmare det på svenska såklart. Sen kanske man är lite förlåtande mot svensk skräck på ett sätt som är rimligt. Men likadant som besökarna och de här bra svenska skräckfilmerna så har man ju plockat ganska uppenbart element från kända skräckfilmer. Mm. Och satt dem i en svensk kontext på något sätt. Mm. Men det tycker jag bara är positivt. Jag vet, besökarna fick ju kritik för det, för att det har vi sett förut. Mm. Ja, men vi har inte sett det med Kjell Bergqvist som pappa i ett hus på landet i Sverige. Mm. Och lite samma sak är det här i det okända. Man kan känna igen sig i de här olika skräckeffekterna och den här blandningen av The Blair Witch Project och The Thing. Det finns ju ganska uppenbart kopplingar till de två. Men jag tycker inte det gör något. Nej. Jag skulle lite grann vilja ställa din tes där i kontrast till det som jag själv upplever är svårt att se en film från ett oväntat land. Till exempel den här Under the Shadow som är från Iran, i alla fall med iranska upphovsmän. För där tänker jag att det blir en annan typ av effekt. Så det är någonting främmande och man har inte koll på vad man kan förvänta sig. Och därför blir det särskilt otäckt. Det är inte det gamla vanliga amerikanska, det är inte det gamla vanliga svenska. Nej, nej. Utan det är någonting exotiskt, någonting oberäkneligt i det. Så kontentan kanske är att vad den är förutom amerikansk, ja, så kittlar det på ett nytt sätt och det är gott i sig. Mm, ja, för jag har ju tänkt att det här, att de spanska filmerna som Wreck och de här var otäcka för att det var från Spanien och att det var närmare än filmerna från USA. Alltså för att förstärka min tes då, men du har nog en poäng i att det finns någonting i det exotiska och lite oväntade och den lite nya kontexten som gör att skräckfilm tenderar att kännas lite extra fräsch. Mm. Sen tror jag också att en faktor är vad det är för innehåll i filmerna. Alltså en väldigt våldsam och olustig film på det sättet som är från ett konstigt eller oväntat land. Där ligger det närmare till hands också att tänka att ja, men är det här verkligen gjort på riktigt sätt? Mm. Är inte det här lite väl realistiskt? Om vi säger om man fick tag i en mongolisk motorsågsmassaken. Det hade man nästan inte kunnat stå ut med att titta på. Nej, man vill vara säker på att man tittar på fiktion. Mm. Och den säkerheten kan ju försvinna lite ju längre ifrån
USA man kommer. Mm. Eller det är väl ingen måttstock i för sig. Men sen är det som vi är inne på att amerikansk skräckfilm följer konventioner väldigt, väldigt tydligt. Mm. Och så fort man kommer ifrån dem i lagom dos så är det ju ofta positivt. Mm. Nästan bara därför. Att man väljer att berätta en skräckberättelse på ett lite annorlunda sätt. Och vi ska hänga kvar lite grann vid de svenska akademikerna som går vilse i den okända vildmarken norrut. Så kan vi kroka i Andreas Marklunds Skördedrottningen från 2007 på Järnringen förlag. Vilket är en bok som jag vet att din sambo har lånat biblioteket. Den har legat i er lägenhet. Du har inte bemödat dig om att läsa den. Fast jag har gjort reklam för den i ungefär vartannat avsnitt. Mm, jag vet. Mm. Men ja. Gör det igen. Gör lite mer reklam så kanske jag läser den nästa gång. Mm. Det är alltså berättelsen om en forskare i historia. Som bestämmer sig för att börja nysta i den där hemligheten som hans farfar har från andra världskriget. Vad var det egentligen som hände i gränstrakterna mot Norge för 60 år sedan? Den här killen bestämmer sig för att uppsöka sin gamla hembygd och på något sätt få rätsida på historien. Och han stöter på någonting som påminner om de här naturdyrkarna i The Wicker Man. Mm. Alltså i det djupaste Västerbotten så finns någonting förkristet och främmande som han inte förväntar sig att hitta där. Och det här är en bok som jag vill att du läser och vi sen pratar om i till exempel ett avsnitt om folktro eller folklore eller folkliga föreställningar, mm, eller naturdyrkan eller någonting där den kanske passar ännu bättre in. Men för att gå tillbaka till där vi började idag så kan vi bara konstatera att det sups en hel del i den här boken. Det är alltså samma typ av dekadenta akademiker som vi ser i Det okända. Och det dricks ett och annat glas calvados, mm, med mera. Ganska ofta så är huvudpersonen här bakis och liksom vacklar omkring i någon sorts inspirerat bakrus med skuldkänslor. Och det är liksom ett nyckelinslag i den här berättelsen att han mår jäkligt dåligt och har inte riktigt den typ av kontroll över sitt känsloliv som man har om man inte dricker varje dag. Just det. Men leder det också till den här ambivalensen som det ofta gör när man pratar om substansanvändning? Ja, absolut. Alltså, han är ju någon sorts opålitlig berättare här och det finns också inslag av att han börjar misstro sin kompanjon som är med uppe, mm, i vildmarken. Hans kvinnliga kompis då. Och ja, han vet i slut inte vad som är vad. Och var hans bakfylla slutar och de här naturdyrkarnas verksamheter tar vid. Nej, men sjunde gången gillt säger jag. Du har gjort reklam för det många gånger. Jag blir lite mer sugen för varje gång faktiskt. Mm. Jag har till och med vid ett tillfälle sökt efter den på det lokala biblioteket. Men då fanns den inte där. Den är ganska ovanlig den här boken, va? Ja, alltså den släppte en liten upplaga och finns väl på ett bibliotek i Göteborg. Ja, just det. Vad jag vet. Och den hoppar runt där. Ja, men den gör väl det. Det var en sån här bok som när jag och Mats Strandberg var med i en så här litteraturkväll i våras och skulle prata om weird fiction. Det var ju det här mitt boktips. Och jag tänker mig att den här boken kommer nog fortsätta vara mitt boktips till jag en dag bestämmer för att läsa om den själv och upptäcker att den har blivit bättre i mitt eget huvud än vad den egentligen är. Mm. Nu är det ju ett bra tag sedan jag läste den och skrev uppsats om den när jag pluggade litteraturvetenskap. Men ja, alltså om man är ute efter lite mer obskyr svensk skräck, då är det hit man ska gå. Mm. Skördedrottningen av Andreas Marklund, det blir inte mycket bättre. Och i fråga om paranoia i vildmarken så är den ju en hörnsten i det vi har att komma med från Sverige. Mm. Vargtimmen. Vi har pratat om paranoia i skräckfiktion, i hemmet, i samhället, i vildmarken. Och har vi konstaterat att de här berättelserna ofta skildras i efterdyningar av någon form av substanskonsumtion, alkohol eller droger. I samband med det så blir man ofta lite nojig.
vilket var och en känner till som någon gång har testat brus och säger på det ena eller andra sättet. Alltså alla saker som gör dig glad eller upprymd eller får dig att se på världen på nya sätt, de har ju såklart en baksida. Och kanske är det rimligt att det är ett inslag i många av de här berättelserna om paranoida vanföreställningar eller paranoida upplevelser, att det finns som en motor kanske för att göra det ännu mer sannolikt då, det som skiljer precis. Oss. För vi som tittar inte är psykiskt sjuka men ändå ska kunna känna någon slags samhörighet med subjekten här på något sätt, så skulle det kunna vara en rimlig förklaring. Och i det så finns det ju här en ganska stor dos av allmänmänsklighet. Just det. Alltså man kan ju skildra vilka märkligheter som helst. Det framstår inte som sagt märkligt för den som har erfarenhet av att berusa sig och sen uppleva baksidan av det. Och till skillnad från många andra skräckberättelser som snurrar kring ett manifest, konkret hot, så är det gemensamt för alla de här berättelserna om det paranoida subjektet att det som är otäckt, som det kanske inte ens finns på riktigt. Och i den skildringen så finns det ju någonting som är väldigt läskigt, för om sånt som inte ens finns på riktigt fullständigt kan ta över en, då finns det ju plötsligt inga gränser för vad man kan gå omkring och vara rädd för i sitt eget liv. Och i det så är ju de här skräckberättelserna med en sorts paranoid botten, det är egentligen det absolut värsta man kan konsumera som skräckfantast. Mm. För där upplöses ju någonstans gränsen mellan verkligheten och det där som man vanligtvis tar för fantasier. Därför tycker jag att vi nu lägger locket på här och försöker att framleva våra liv utan speciellt mycket ångest, eftersom det kan ta en till märkliga platser. Så gör vi. Och vi önskar att du som har lyssnat i bästa fall har fått lite nya perspektiv på sånt som man kanske tänker på som gammal skåpmat, alltså Edgar Allan Poe eller till exempel klassiska skräckfilmer som The Blair Witch Project eller The Thing. Beroende på hur man ser på dem så kan man få ut nya saker av dem. Det är det vi sysslar med här i varje timme. Ja. Vi önskar dig en god natt. Sunday morning brings the dawn in. It's just a restless feeling by my side. Early dawning Sunday morning. It's just the wasted years so close behind. Watch out, the world's behind you. There's always someone around you who will call. It's nothing at all. Sunday morning and I'm falling. Det här är som sagt en kort novell som är väldigt lätt att ta till sig. Jag sökte upp den på YouTube och fick den uppläst till mig av Edgar Allan Poe. Christopher Lee. Alltså? Mm. Läckert. Ja. Var han, lät han som om det var han som hade skrivit den? Ja, han, det var han försökte gälla med det. Ja. Watch out, the world's behind you. There's always someone around you who will call. It's nothing else.